Hej, mitt namn är Fredrik Hell. Jag är forskare och läkare i ämnet virologi. Och jag jobbar vid Umeå universitet och Norrlands universitetssjukhus. Och så har jag en bakgrund i vaccinforskning som jag höll på med i USA för 20 år sedan. Jag har jobbat på Smittskyddsinstitutet som avdelningschef och jag håller på med, med de här frågorna i stort sett i hela mitt yrkesliv. Och nu har vi allihopa plågats av covid-19 och sars-cov-2 i över ett år. Och vi börjar alla bli ganska less på den här sjukan och önskar starkt att pandemin ska gå över. Och enda sättet att den skulle göra det på ett rimligt sätt utan en massa döda människor och långtids covid sjuka patienter och en sjukvård som är under stark press, det är att vi låter vaccinera oss nu. Och ända sedan i januari så har forskarna i världen hållit på med utveckling av vacciner mot covid-19. Jag pratade med amerikanska forskare just i januari om det här första vaccinet som kommer nu som heter Moderna. För då hade de redan gjort mRNA-vacciner mot det SARS-virus som kom 2003. Och nu kunde man på ett ganska enkelt sätt bygga om det vaccinet till vaccin mot SARS-CoV-2, som ju orsakar Covid-19. Jag ska nu berätta om de här olika vaccinerna, tänkte jag. Pfizer-Biontechs vaccin, det som har kommit först i Sverige nu, och Moderna-vaccinet som också är på gång in. Båda är godkända av den Europe det europeiska läkemedelsverket. De består av någonting som kallas för mRNA. mRNA det är en molekyl som kodar för äggviteämnen eller proteiner som vi kallar dem också. Och Det här mRNA det produceras i stor mängd och massa och sen så stoppar man in det i en liten fettblåsa. Det är precis det som är vaccinet så de är väldigt Enkla, på ett sätt väldigt få ingående kemikalier. Det är faktiskt bara de här olika fettmolekylerna, lite salter för att stabilisera det hela och så de här mRNA-molekylerna. Det är det som är vaccinet. Väldigt rena vacciner. Och de där sprutar man in i människan och då tas det upp i cellerna, våra mänskliga celler. Och så kommer det här mRNA att kodas av till äggviteämne in i cellen. Och det där är jättebra, för då tror kroppen i princip att det är som en vanlig infektion eller virusproduktion eller äggviteämneproduktion. Och då kommer kroppen att visa upp delar av de här nyproducerade äggviteämnena för kroppens immunsystem. Det blir en väldigt effektiv vaccination på det viset. Och det ser man också för de här vaccinerna de är mellan 90 och 95 procent effektiva. Det vill säga att de gör nytta, de gör ett rejält immunförsvar i 90 till 95 procent av de som blir vaccinerade. En annan typ av vaccin som också är på gång, det är det här som ni har hört talas om som AstraZeneca gör. Och för den delen även Sputnik 5, det ryska. De är baserade på någonting som heter adenovirus. AstraZeneca använder ett schimpans adenovirus, ett förkylningsvirus som inte ger sjukdom hos människor. Och där har man skarvat in genen för samma protein som det där mrna kodade för, nämligen virusets spike-protein. Det är det där ni ser på viruspartikeln på de klassiska bilderna som röda bubblor, kan man säga. Det är det protein som viruset har för att docka med mänskliga celler och ta sig in faktiskt. Men Det funkar också väldigt bra för att använda som vaccin. Så de där förkylningsvirusen, adenoviruserna, när de kommer in i kroppen då, utan att orsaka sjukdom så gör de det där proteinet i våra celler och det blir presenterat för immunsystemet på samma sätt som med av vaccinerna Väldigt effektivt. Den tredje principiella typen av vaccin som är på gång det är rena äggviteämne eller proteinvacciner. Och då gör man virusproteinerna, spikeproteinerna i en så kallad cellkultur och så renar man fram de där proteinerna och ger dem som vaccinet. Sådana där vacciner har vi många exempel på idag. Till exempel hepatit B-vaccinet. Det är också ett sånt där ytprotein som vi använder för vaccination. Enkelt, renframställt och alla de här tre typerna av vacciner förefaller inte biverkningsfria, ska jag inte säga, därför att man får ju, många får lokala irritationer med rodnad på insticksstället. Man kan få lymfkörtelförstoring, man kan få feber. Allt det där har ju att göra med att immunsystemet reagerar på vaccinerna. Så att, så att, men det behövs ju också för att det ska bli ett ordentligt svar i kroppen. Allvarliga biverkningar har man inte sett med de här vaccinerna. Och Då har man ändå testat de här Moderna och Pfizer med 30, på 30 000 respektive 45 000 människor. Några som har vaccinerats har fått svårare allergiska reaktioner. Och Det är också förväntat att sånt händer, för en del människor är hyperkänsliga för ämnen som ingår i vacciner och andra ämnen med för den delen förstås. Men då är det så att när man vaccineras så ska man ska det alltid finnas en beredskap för sådana här allergiska reaktioner. Och det kommer det att göra när ni vaccineras. Och nu gäller det faktiskt att vi vaccinerar oss allihopa. För vår egen del, för att vi ska slippa att få covid-19, för det är ju förstås en besvärlig övre luftvägsinfektion för de flesta. För en del är den så besvärlig övre att man måste läggas in på sjukhus. För en del blir det så allvarligt så att de måste få vård på intensivvårdsavdelningen, för de får helt enkelt inte luft. För en del människor, idag nästan 10 000 svenska människor, så har det här viruset orsakat döden. Och för många människor så har det inneburit att man har fått någonting som kallas för långtidscovid, en besvärlig sjukdom som kommer att ge ett rehabiliteringsbehov under många flera år säkert. Och De där sakerna vill vi undvika, för oss själva förstås. Men vi vill också hjälpa andra människor så de ska slippa få det. Dels förstås de där människorna som inte kan låta sig vaccineras, men alla andra också. Det är ju så som jag sa. Att effektiviteten på Moderna och Pfizers vaccin är 90-95%. Det betyder ju att det är 5-10% där vaccinerna inte funkar. Och de människorna är alltså oskyddade. Om vi inte skapar någonting som ju kallas för flockimmunitet. Det har ju varit på allas läppar nu under ett helt år. Och Flockimmunitet det betyder att det är så många människor som har blivit vaccinerade i folkmängden, att viruset inte kan få fäste längre. Att det är så långt mellan de möjliga tillfällena till smitta att virusinfektionen dör ut, helt enkelt. Det är det vi vill uppnå. Och det kräver nog kanske att det är en 75, 80, 85 procent av oss som ska vara immuna. Så nu gäller det att vi allihopa kavlar upp ärmen så fort vi bara får chansen att få det där vaccinet.